Tjena Johan, varför är du här? Jag är här för att vinna Idol givetvis. Du är Idol 2009? Jag vet inte om jag är Idol 2009, det är upp till juryn. Fast jag tror ju att jag är det givetvis. Jag tycker ju själv att jag är ganska skaplig på det jag gör. Så att, vad är det du gör om du skulle beskriva det? Jag är rackarns charmig. Nej men jag är väl inte, jag är inte jättebra på att spela gitarr. Jag är inte jättebra på att sjunga. Jag är inte men jag är skaplig. Jag tror att om jag lägger mina kort rätt så kanske jag kan charma även juryn. Vad ska du sjunga för något? Summertime ska jag sjunga. Från en musikal som heter Porgy and Bess. En gammal låt. Yeah, one of this morning you gonna rise up singing, yeah. You can spread your wings and touch the sky, yeah, summertime.